Hej på er! Idag tänkte jag vi skulle prata lite om att köra timmerbil och hur det är att börja köra timmerbil. Lite om vad man ska tänka på, lite hur det är och det gäller även att köra vanlig lastbil också i och för sig. Så att vi ska prata lite om det om en liten stund. Först ska vi köra lite Åvesbo. Det är två vändor, jag filmade bara ena vändan för jag har lastat upp redan nu. Och sen ska vi lasta upp kastet i Staffan. Nej, jag kommer tänka på det här med just om det här med att börja köra timmerbil och det är för att det har ju kommit fram några av er som har tittat på mig och pratat lite grann på olika ställen. Jag har bland annat sagt att de ska börja köra timmerbil och att de tittar på mina videos och sådär. Och det är jättekul, verkligen jättekul. Så ser ni mig där ute så är det bara kom fram och säga hej och snacka lite. Så om jag inte ser allt så stressad ut eller någonting så borde det kunna inte vara något större problem. Det är jättekul i alla fall. Det är lite annorlunda, eller lite annorlunda. Det är lite konstigt att folk känner igen en. Det är lite annorlunda faktiskt. Jag är inte van med än. Men hörni, vi rullar iväg med det här och så återkommer lite stund.
Där, nu är vi tillbaka igen. Som sagt, vi ska rulla iväg nu. Vi har varit lite Åvesbo. Det blev två vänder Åvesbo, men jag filmat bara en. För att när jag skulle lasta så pratade jag med skotan. Då kom jag av mig och sätta upp telefonen. Eller sätta upp kameran. Sen blev det ingenting jag lossade. Oj, vilken stor broms. Det är en sak jag inte gillar med det här yrket. Att alla insekter kommer fram. Ropar jag snart så gör det ont, för då biter en stor broms. Så här stor. Det tråkiga med yrket att köra i skogen, det är bromsar eller insekter överlag. Speciellt mygg och fästingar och sånt där. Men det jag skulle tänka var, säga var egentligen det största tipset överallt. Egentligen, vi kan ju börja med det. Det är bara ta det lugnt. Det gäller vad du än gör egentligen när du kör. Ta det lugnt. Tänk igenom. Mest tänk igenom, gör inte bara. Så blir du fundersam. Är det något som är lite konstigt? Eller lite nytt? Du är lite avancerad, så ta det lugnt. Varva ner. Titta och tänk hur du ska göra innan du börjar. Till exempel som jag, det gör jag alltid. När jag går fram och ska backa in någonstans så tar man det lugnt. Man tittar efter saker i kanterna och hur jag, så att jag inte kommer, när jag börjar backa sen, att jag inte kör på någonting. Sen händer väl det också ibland att man gör det, men det är sånt som händer. Men det mesta är egentligen alltid att ta det lugnt. Det är samma med körkran. Jag är inte världsmästare på körkran, det kan jag inte säga. Men jag tar det ganska lugnt. Ingen stress. När man stressar, det är då det går sönder. Så tar man det bara lugnt, så då brukar det inte vara något större problem. Då, efter en stund så får man ju flyter, även om det är ny. Vissa säger, ja, men jag är ny och det tar lite tid när man har varit efter någon annan. Men det är ju bara, ja, ta tid i början. Så är det ju bara. Det kommer ju, farten kommer ju med efterhand när man har fått in rutin och fått in det. För det sitter ju, det blir muskelminne egentligen alltihopa med krankörning. För att, ja, vad ska jag säga, jag tänker ju inte när jag kör kran, det bara blir. Sen tycker jag om att köra timmebil. Jag har ju provat lite annat också. Men när man väl kommer timmebilen så kommer det svårt att ta sig därifrån igen. Jag har inte än så länge provat något annat som jag tycker bättre om än att köra här. Det är friheten. Det är det här. Helt tyst. Det är riktigt fint. Oj. Det är helt tyst och det är riktigt skönt ute. Såna här dagar. Så det är klarblå himmel. Det är lagom varmt, det är, inte så, det är typ 17-18 grader, det är inte för varmt, det är inte för kallt. Det går rätt bra att jobba i det här vädret, kan man ju säga. Och att det är inte så mycket stress. Vill du och kan du, prova att köra timmebil. Det finns många stora åkerier som söker folk hela tiden, så prova med det om du inte annars hittar något annat. Det är bara att kolla upp lite. Och som finns, många av dem har ju Facebookgrupper, så det är bara skriva till dem där. Ja, det var väl inte så mycket jag tänkt på idag. Jag ska rulla ut på den här långa, just det. Troligtvis så kommer jag lägga upp den här på tisdag nästa vecka. Det här kommer nu fredag. Så kommer jag lägga upp vem som ville se hela vägen ut. Så jag kommer lägga upp den oklippt. Men den lägger upp på tisdag. Så det är fredagar. När det kommer så är det fredagar. Då är det sånt här som gäller. Kommer det vara något annat så tror jag kommer lägga upp det på tisdagar. Men det kommer fortfarande vara motorrelaterat och sånt. Så att, för det är väl lite det. Jag har ju min bil att bygga ihop också. Om vi gör det i vinter, om vi börjar höst. Helst skulle jag vilja få upp den redan i höst. Så jag hinner besikta den i år. Då oss. Nu kom det stora bromsen tillbaka igen. Så jag tänkte att jag skulle försöka göra det. Och det tror jag, jag kommer också filma. Men det kommer jag i så fall lägga på tisdagar under den delen. Så har jag lite små andra idéer med just den delen. Med bilar och sånt. Som sagt, Johan som jag kör ihop med, han har några roliga bilar också. Fast som är lite konstiga om bilarna ändå. Men jag tänkte fundera, vi ska kolla lite på dem och sånt. Men just nu så tackar jag för mig så länge. Så ses vi igen nästa vecka. Och är det speciellt någonting du vill att jag ska prata om, skriv det här nere. Annars så får ni ha det så bra så länge. Så ses vi igen om en liten stund. Hej på er. Idag tänkte jag vi ska prata lite om det. Hur det är. Hej på er.